Här är det experiment på gång. Det är en liten naturvetenskap idag som ni förstår. Vi har Anna Gunnarsson i soffan och Anna, det här, vad var det? Vi kan ju börja med, vad hände här? Ja, alltså har man en drake i rummet, ja, då måste ju draken få göra det som hon är bäst på. Förutom kemi då. Och det är ju att spruta eld. Ja, och här sprutades det eld där. Det här kan man göra hemma utan att det händer något och brandvarmet går. Elden ska man nog hoppa över, tror jag. Det kan man göra på navet hos oss. Men allt annat som har med Berta och kemi att göra, det kan man göra hemma. Ja. Och navet, du kom från navet då. Mm. Ja. Du är alltså pedagog och projektledare där. Och du jobbar, ja, börja med navet. Vad är navet då? Någonting? Navet är ett naturvetenskapscentrum. Även teknik och matematik står i centrum. Och vi ansvarar för att helt enkelt ha fantastiskt roliga aktiviteter där barn, ungdomar och vuxna får uppleva de här områdena på ett kul sätt. Ja. Och navet finns i Borås? Jajamän. Var i Borås? Nere på Skaraborgsvägen i granne med Textilmuseet och Fashion Center och Sjuhärads kommunalförbund. Ja, och ja, vem driver det egentligen? Är det Sjuhärads kommunalförbund eller är ni en egen? Vi är ju en del av Sjuhärads kommunalförbund. Ja. Men vi har ju våra kommuner som vi liksom servar hela tiden. Så att det är vår bas. Ja, det är ett samarbete helt enkelt. Ja, absolut. Du, vilka kan komma till navet? Det är alltså barn, men det är även vuxna som kan gå dit. Och, ja, vi brukar säga att vi har ett område mellan 4 och 100 år, ja, ungefär. Okay. Och huvuddelen ligger ju på barn i förskola och skola. Ja. Och då är det ju hela vägen upp. Och även, alltså inte bara grundskolan utan gymnasiet med. Och så har du fått pris här utav... Vad läste jag här nu då? Svenska Kemiingenjörers Riksförening. Mm. Och här har vi priset. Ja. Detta är alltså en, syns i bild, det är alltså en silvertacka. Ja, det är det. Blank och fin. Ja, berätta, varför har du fått priset? Ja, det är en väldigt vacker motivering. Det känns kul så. Men det jag vet är ju att man har sett att man vill liksom på något sätt slå ett slag för att det är viktigt med utbildning i kemi. För att vi ser ju att vi behöver fler som är intresserade av det, som kan mycket om det och som tycker det är spännande och kul. Och då kanske en sån som jag kan vara inspiratör till det. Ja, just det. Och det är inte så många som pedagoger som har fått priser tidigare? Nej, det är det inte. Det har varit vanligare med andra typer av utmärkelser innan. Ja, just det. Ja, det är ju någon, jag tror vi har haft någon i soffan till och med som har också fått pris. Hon jobbar väl också med kemi, tror jag. Ja, absolut. Ja, hon jobbar uppe på Bäckingsgymnasiet, tror jag. Ja, just det. Och det var ett pris som du hade fått tidigare. Jag fick det 2011. Ja, just det. Okej. Okay. Är vi speciellt bra på det här med kemi här i Sjuhäradsbygden? Det är klart vi är. Ja, och det beror på er då naturligtvis. Ja, det vill vi ju tro. Och navets inflytande där också. Ja, vi har jobbat med kemi ganska länge i alla fall. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, jag vet inte, jag kanske blir så distraherad här med våran lilla drake här så att jag presenterar dig aldrig. Nej, ja, mig menar du? Ja. Ja, Anna Gunnarsson heter jag ju då. Ja, och draken heter? Berta. Okej, okay, så var det. Ja, det här med kemin, ja. Hur kompetensutvecklar du dig själv? Det gör jag nog mycket genom alla möjliga kanaler, både nationella och internationella, inte minst på internet, genom kontakter man har sen, konferenser och andra uppdrag och så här. Ja. Och det är nog mycket en nyfikenhetsfortbildning kan man säga, just det här sökandet hela tiden efter nya roliga saker. Och din utbildningsbakgrund, är du? Jag har lärarutbildning, dubbel lärarutbildning, först en 1-7, matte, NO och bild, och sen har jag en påbyggnad i teknik och NO. Ja, just det. För äldre åldrar i skolan. Ja. Hur mycket jobbar du tillsammans med näringsliv? Har vi något kemiskt näringsliv i Sjuhäradsbygden? Ja, det finns ju lite grann. Jag kan inte säga att vi jobbar jättenära dem, men vi jobbar ju väldigt, väldigt nära deras organisationer för kemiindustrin i Sverige eftersom de har varit med och gjort materialet om Berta. Okay. Så där är väl den största samarbetspartnern inom kemin. Ja, just det. Och du flyger och flänger runt hela Sverige med det här konceptet, ja, det får man väl säga att man gör. Mm. Det går i perioder, men det är väldigt kul att få vara med och leka på lite andra ställen ibland. Träffa nytt folk, lite ny inspiration. Ja, just det. Och varför är nu det här så viktigt med kemi för våra barn och ungdomar? Vad är det? Alltså, jag brinner ju för det här med vardagskemin. Kemin med det som man kan göra, som man har hemma.
som man vet som förälder eller pedagog att det är inte någonting konstigt eller okänt, utan att man kan experimentera med sånt som man vet någonting om och det ändå blir kul och oväntade saker. Ja. Och detta temat då har du jobbat in i böcker, om jag förstår rätt. Du har med dig några stycken böcker. Kan vi visa tittarna någonting här? Den finns ju på både, nu tog jag inte med mig den norska. Engelska. Men den finns på engelska, den finns på svenska, den finns även på norska. Och här är den nyaste, senaste boken. All right. Som kom nu bara för ett tag sedan. Och där finns beskrivet då lite olika experiment som man kan göra hemma i köket i princip. Ja, det gör det. Och det är fantastiskt spännande. För ibland har jag haft förmånen att få hitta någon i affären som faktiskt ska gå hem och göra Berta-experiment. Oh, okay. Så hör man hur de liksom har en lista där och så prickar de av citronsyra och bikarbonat och rödkål och allt möjligt. Så går man bakom det och tänker, åh vad kul. Då vill du vara en liten fluga på väggen. Absolut. Där när de håller på med sina experiment. Definitivt. Men det här är sånt som man kan köra med i skolorna och så här också då? Ja, de är ju tänkta att användas både hemma och på skolan och förskolan. Så målgruppen är 4-6 år och då börjar det med en saga som handlar om Berta och hennes kompisar och äventyr och så. Och sen slutar det med ett experiment som man kan göra hemma då. All right, jag har en 4-åring nere i Sjöbo i Gullberg, så att jag kanske får... Då borde du ha en sån här, helt klart. Han fyller ju år här framöver också. Så precis. Att, rekommendation, bra, då blir du populär. Ja, han blir bra för födelsedagspresent där. Och det vi har gjort då för pedagogerna, det är ju att vi har tagit fram också kompletterande material som de kan ta mer del av. Där det finns lite tips och idéer om ännu fler experiment man kan göra och också hur man kan göra om man jobbar med barngrupp. Okej. Okay. Och de här böckerna, de finns att köpa i affär eller i bokhandeln eller hur? De finns mest på Science Center, eller? På Navet här finns på de Navet att köpa finns, och även på vår webbshop och så. Men de finns ju även på många av de andra Science Centren, för det är ju 11 andra ställen i Sverige som har Berta-aktiviteter som det är nu. Ja, just det. Och den översatt till engelska, säger du, säljer du i hela världen? Ja. Det gör du. Vi har varit i Sydafrika och är på väg snart till Nepal förmodligen, om vi får pengar till det. Okej. Spännande. Borås-entreprenörskapet som gör sig gällande här. Ja, du har väl naturligtvis med dig något experiment här också. Ska vi få se på någonting, tycker du? Ja, det måste man ju ha. Då kan du få den äran att hålla Berta lite. Hålla Berta här. Oj, oj, oj. Ska vi se, jag gjorde som tv-kocken. Jag förberedde lite. Hoppas det ligger gott här så. Så i botten här då så finns det bikarbonat. Helt vanligt bikarbonat som man brukar ha när man annars bakar och så. Ganska vanligt. Och i den här nu så kommer jag hälla i helt vanlig matolja. Det blir ganska snyggt. Där är rapsolja. Rapsolja, okej. Okay. Sådär. Och då börjar man se att det kommer liksom bubblor nerifrån. Och än så länge sker det ingen kemisk reaktion, utan det som kommer uppifrån det är luftbubblor som tar sig hela vägen upp till ytan. För de låg liksom stängda här inne. De var instängda förut, men nu så måste de ta sig iväg ut någonstans. Eller trycket ökar uppifrån. Och medan det håller på och händer så ska vi ta och förbereda lite grann här. Flytta på den lite här. För i här så har jag en lösning utav vatten och svart morot. Och svart morot, ni som har sett det i affären någon gång, vet ni att den är inte egentligen svart. Den är lite lila. Så därför blir liksom den här lösningen lila. Och i den nu ska jag hälla ner citronsyra. För citronsyra gör hela lösningen sur. Ja, ni som har smakat på surt godis vet ju hur surt godis smakar, att det är så jättesurt. Det är det här som är utanpå, bland annat. Vi ser att vi kan få den här att bli lite röd. Då byter den färg. Nu är den betydligt mer röd än den var från början. Innan var den nästan svartlila, men nu är den starkt röd, eller i alla fall mörkt röd. Och då är ju funderingen här, vad tror du kommer hända när jag droppar ner den här sura lösningen i det här provröret med matolja och bikarbonat? Ja, det bubblar väl då antagligen? Vi får se. Nej, det blir en lavalampa. Ja, det är faktiskt det de allra flesta säger. Det roliga är att det ser precis ut som en lavalampa, men det bygger på en helt annan princip. Okej. Okay. Men visst blir det ganska snyggt? Jajamensan.
Det skojiga med det här är att det är ett föränderligt experiment. Så att det händer nya saker över tid. Okay. Så man kan ha det här stående och sen kan man fylla på lite grann. Vi gör sådana här stående emellanåt med tre olika lösningar som byter färg. Och då är det väldigt spännande för barnen som kommer och funderar över varför är det olika färgbyten i dem. Ja, just det. Byter detta färg menar du de här? Ja, för det som händer här nu är att vi helt i en sur lösning. De sura bubblorna ramlar ner hit. Men här nere reagerar det med bikarbonaten. Och då bildas det kolsyra. Och därför sätter sig kolsyran på de andra bubblorna. Det vill säga att en del går upp här. Jajamän. Och de har massor med små bubblor på sig. Och det är kolsyrebubblor. Eller koldioxidgas som man kan säga. Ja. Och här uppe sticker koldioxidgasen iväg igen. Och då blir de tunga. För då blir densiteten mycket högre. Och då ramlar de ner. Och för varje gång här så blir de lite mer basiska. Och lite mindre sura. Och det gör att så småningom så kommer vi att gå tillbaka till den lilla färgen vi hade från början. Ja, det är ju lysande. Nu ser jag det med att hälla igen nu. Att nu är det skillnad på färgen. Kolla nu. Håller ni på vilka som är nya? Ser du att det är en annan röd färg än den vi har där nere? Ja. Ja. Ja, vi får nöja oss med det, Göran, tror jag. Och du får tillbaka Berta här. Jag hoppas att inte hon har farit illa utav vattnet. Nej, det är väldigt lugnt. Ja, Anna, fantastiskt trevligt med lite kemiexperiment i direktsändning i fredagssoffan. Ja, det var ju trevligt. Ja, vi tackar dig och vi tackar er för som har tittat. Och nu är det här med navet. Nu har ju det blivit lite snö och så att man kan ju ha lite uteaktivitet. Men om det nu skulle bli lite sämre väder, om ni skulle vilja gå in och inte sitta och spela spel, eller barna ska jag säga, det är väl era barn som gör det. Så är det öppet på navet i nästa vecka, det är februarilov. Ja, hela februarilovet. Både helgerna i ändarna av lovet och hela lovet är öppet. Ja. Och vardagarna så har vi en tekniksatsning så man kan prova olika typer av konstruktionsteknik och skapande teknik och så. Okej. Okay. Jättetrevligt. Jag heter Janne Persson. Jag jobbar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet och jag tackar för idag.